Ja, god morgon får man väl säga då klockan är eh, strax för fem på morgonen. Ah, ja, så här ser man ut när man har fått sova ytterligare en natt. Det är väl tredje natten nu som inte jag har fått sova. Och det är jättejobbigt och värkt och, och på krångelstöt. Så nu när jag satte upp här nu och så nu tvingade jag in fötterna här i foppatofflorna nu och så att och det, ja. Det får väl, får väl gå det här, jag vet inte fast vad det här blir för någonting av det här det, det här är ju, det här är inget roligt, att ska på det Verka och, och svida hela Hela nätterna alltså så det, jag har ner foten här Och sen har jag upp den och Så börjar jag på vaketen, så ner foten igen Den ligger ner så att då Det, jag vet inte vad det är för någonting det Det är konstigt Men, men så att eh, jag ska försöka få lite fokus här då, då. Så att uh, ska jag ska ta lite grejer. Jag kan ge mig ordning med lite saker och ting. Alltså, så att uh, Det är väl några ja, nä, timmar innan jag har fyra. Det är väl nästan fem timmar innan jag har omläggningen. Så jag hoppas att, uh, att det ska gå bra. Så, så att det här svedan och det här eländet ger mig sig. Med ny omläggning då, då så att det.. Det är nollgradigt ute nu då så att.. Ja.. Ja jag sitter här så att jag bara.. Jag vet inte vad jag.. Vad jag ska säga bara liksom.. Jag tyckte, ja. Men så här så ser man ut när man har.. Fått sova riktigt på, på tre nätter så då blir man liksom bara.. Blir helt konstigt vet att Man blir helt.. Körd alltså.. Jag gick här skulle jag skulle duscha då så då, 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 då.. Jag tror det var någonting med.. med, med, med vädret att göra att.. Termostaten eller var sjutton det var det var någonting.. Att inte det inte varit något varmvatten då. Jag hörde att det var samma sak med någon annan i huset också då. så att.. Sen det inte varit med då så att.. Jag hoppas att.. Det är bättre i.. i Imorgon med den socken sen då så att då På fredag och sådär och, och så så, ja, är sånt i livet det är, väl, det är väl bara som det Men jag ska väl ta försöka ta lite Lite frukost här då så att Och lite medicin här och så om det man kan Dämpa ner sig lite grann och så där, får lite andra bestyr sen om några timmar Måste genomföra lite olika saker Det, det här är liksom lite bara jag, har, jag får bli en kort video nu då så Tänk att jag har snart upp i 2000 video Som jag producerat med en och samma mobiltelefon det, det ska bli snart Jag vet inte om det Jag har den bara Det är video nummer 1997 Det här tror jag till och med så att efter det så är det bara tre videor kvar så är jag uppe i en 2000 videor. Så att det är väl otroligt ändå får man säga att det har gått så pass bra. Att jag, ja, det går att mycket. Så att um, det är otroligt. 2000 videor sådär. Ja. ja men ja, det, det är ju det är de som har många fler än vad jag har. Så att, um, det är ingen tävling där men det, det, jag tycker bara det är roligt bara det. det är bara kul, en kul. Kul grejer där liksom. Ja uh, just det att uh, göra videos själv. Alltså så försöker jag väl hitta på lite olika saker då. Så att, uh, så att uh, ja Men jag kommer få lite överraskningar snart. Och så kommer jag få lite, lite tågbilder och sånt där. Och kanske någon video och så. Som jag ska få använda till min Youtube då. Så, att, uh, så det är det enda jag känner över då. som har, flyttat och, liksom, och då bor man bredvid en järnvägsstation på ett ställe där då. Och, då, och då och den som bor här i, i trakten och det, ja, det är Kjell-Ove så att han har ju varit med på, på video förut Kjell då Kjell-Ove och så att så att han eh, fixat med lite tågbild och video och sådär och en annan skulle fixa med lite mer bild och ta och sådär och det det är ju jätteroligt så att då, då får jag äntligen lite ja, det, jag är så svårt att ta mig till Mora så alltså, när man inte har bil och sådär så att då och, och sen är det så att det, det, är ju, ja, det, är, det är ju... Jag fick ju i två kort förut och några andra på ortsvagn och sådär när jag åkte förbi då och så där och sådär i all hast och sådär. Men nu kommer det väl kanske lite mer spännande material och så. Om jag får regera då så att då... Eller skriva med och sådär. Så, så jag hoppas att det funkar bra. Så att... Ja, nu är det klockan snart fem här då så att... Så jag ska väl ta lite frukost här då och lite, lite kaffe då så. Så jag får jag se om jag kan blunda lite grann igen och se om det... Om värktabletterna dämpar det här svedan och det här liksom då så att... jag eh, har jag hållit knät nere ibland så jag lite alldeles bedövad här så att... Oh, alldeles stel och konstig i är alldeles... Hur eh, det där ska gå nu då. Så att det... Eh, ja, jag får Folk går som det går. Det, det blir väl Ja, ja, då ser ni hur det ser ut när man, man inte har fått sova på, på två nätter. Eller tre nätter till och med. Då, det blir, då får man nästan göra så här. Man måste så här. Ja, man kan bli tokig för mindre. Ja. Ja det är lite halloween än Det ett tag men... Eh, ja första april igår då var, var det någon, en som skämtade Jag trodde först det var... Det var mediet Kristoffer på Facebook då, som, som, som... Som skrev... Jag tänkte bara, hjälp ska sluta nu? ja så, var det så Jag skulle jobba inom byggbranschen. Skrev jag det jag tro, trodde det. först och sen så, så, så klickade jag, jag, jag och cool. så, så var jag inne på sida kodläsare och så var det som hade skrivit det. prilla, prilla, liksom. jag Tänkte bara, så är det bara, jag bara, jag måste skoja tänkte jag. Han lär inte sluta med att med, med, jobba med det tänkte jag. Så att jag hoppas inte det. Jag, men med det, men det lurade mig faktiskt lite. Det var så jag började, tänkte bara, hjälp, tänkte jag. Nej, nu, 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 nu slutar jag med det här. Det, liksom. Så att men det blir han till då så att det Så skrev han då så att den Så att det, det var tur det då så att Ja men Ja men då så jag ska ta och, och greja lite grann då, så att Ja ni får jag helt att Jag ska fortsätta en fortsatt på eh, Andra april, då får du säga då En fortsatt på andra april Så att ja det, men vi säger ha det bästa allihopa och varje dag upp på själva Hej!